Kära vänner, fred är inte bara avsaknaden av krig. Det är ett aktivt och pågående arbete med att fördjupa relationerna mellan människor, kulturer och länder. Jag heter Vidar Geiger, är talesperson för partiet Enhet, och jag vill prata om hur fred skapas och vad som skiljer en svag fred från en stark fred. Men först vill jag berätta varför jag står här idag, och det hela började med att jag föddes på Moder Jord, ett kollektiv i Skåne som min pappa och farbror startade som en del av den gröna vågen. Och det var ungefär samma tid som Skogsnäs blev till uppe i Ångermanland, där jag senare växte upp och gick i skola. Och i dessa gemenskaper så fick jag lära mig att det var styrkan i våra relationer som avgjorde om en konflikt eskalerade till bråk eller om det utvecklade oss och fördjupade vår vänskap. Sedan dess har jag också lärt mig att med relationsskapande och fredsbyggande så är det en muskel som man måste träna på för att bli bättre. Jag var och hälsade på Moder Jord i fredags och träffade min farbror Chrisse. Och han berättade historier om tiden då Moder Jord startades. Och alla de olika typer av folk som levde där tillsammans. Och det var två saker som stod ut. Och det ena som han sa var att det var gemenskapen som bidrog till om en konflikt gick till försoning eller om den gick ut i bråk. Det hjälpte till den här gemenskapen. Och det andra var att min pappa Lincoln brukade säga: ska vi bli ovänner för ordens skull eller vänner för vänskapens skull? Detta kändes för mig insiktsfullt om vikten av att se människan först och inte åsikterna och låta dem komma emellan. Förutom i onsdags så deltog jag i en podd som heter Utvecklande samtal, där jag deltog med fredsforskaren Matilda Lindgren. Detta var otroligt inspirerande och ingav hopp. Jag kan rekommendera att gå in och lyssna på den på Spotify eller YouTube, alltså Utvecklande samtal om fred. Vi diskuterade om att vi inte kan prata om fred i vårt eget land som separat från andras fred. Vi är tätt sammankopplade. Så när vi ser på när det som internationella domstolen i Haag bedömer är ett möjligt folkmord, så har faktiskt Sverige en legal skyldighet att med alla medel förhindra folkmordet i Gaza. Vi kan inte bara prata om fred i vårt eget land som separat från andras fred. Det är i grunden ett vi mot dem tänkande som leder till splittring. Vi behöver påminnas om att det är olikheterna mellan människor och kulturer som är en nödvändighet för ett utvecklande samhälle. Se på naturen, där likhet är detsamma som inavel och ett stagnerande genpool. Vi måste gå mot ett samhälle där olikheterna mellan oss ses som en förutsättning för ett levande samhälle. Det räcker inte att tolerera andra. Att säga att trots dina brister så får du acceptans. Nej, vi behöver värdera varandras olikheter mycket högre och slå ett slag för att du och du och du är unika. Och tillsammans skapar vi en fantastisk helhet. Detta leder mig in på hur vi bygger ett fredligt samhälle. Det handlar om utvecklandet av samhället, det som sker varje dag mellan oss alla, hela tiden. Med varje handling av hjälpsamhet mellan oss alla, genom att lyssna på andras livsberättelser, eller hjälpa till att hålla banderoller, eller rösta på dem som vill leda oss till fred. Och då menar jag inte de som vill att vi ska vara i fred från andra. Det är en illusion av fred. Utan rösta på dem som vill att vi ska
utan det är stöd som ska leda oss till starka och långvariga relationer mellan länder, kulturer och människor. Stöd de som vill se gemenskap med andra istället för splittring. Vi väljer med våra handlingar var dag. Jag söker ledare som inte bara vill satsa på starkare rustningar, som tror att om vi bara har ett försvar som är bra nog så kommer våra konflikter med andra att vara lösta. Så fungerar det naturligtvis inte. Att bygga och skapa fred är inte samma sak som att bygga ett försvar och ta på sig en rustning. Vi behöver först och främst vänskap och respekt till vår omvärld och sekundärt ett fungerande försvar om vi misslyckats med vårt primära uppdrag. Det är just för relationens vikt som enhet och mod har krokat arm och ingår i ett samarbete med utbyten av idéer och erfarenheter. Vi har såklart olikheter, men det är just det som skapar kontrasten där vi lär oss nya saker och utvecklar båda partierna framåt. För vi är ganska trötta på åsiktspolitik. Ja, åsikter. Har vi inte hamnat i ett klimat där vi alla ska ha en åsikt om allt och alla? Där vi ska stångas och ingen vill ändra på sig, för då har man ju haft fel. Eller så är man svag. Och då kunde man hoppas att våra politiker ändå var mogna nog att ingå i utvecklande samtal men inne i riksdagen är åsikterna tyvärr hårdvaluta och de ses som de som kan framföra sina åsikter bäst med bäst retorik, de vinner. Men svenska folket förlorar. När det förlegade åsiktspolitiken får råda och det leder till ett stagnerat samhälle. Vi ligger i våra skyttegravar med våra fasta åsikter och tror att det ska lösa någonting. Nej, jag tror vi behöver ingå i förutsättningslösa dialoger där utbytet av idéer, erfarenheter och perspektiv bygger på varandras unika tankar, och i detta gemensamma utvecklande så skapas nya idéer och vägar framåt som inte hade uppstått om vi börjat med att låsa fast oss i fasta åsikter. Sann demokrati är när medborgarna deltar i samhällsbygget, inte bara röstar var 4:e år på någon som ska representera oss. Så kära vänner, fred är inte bara avsaknaden av krig. Det är ett aktivt och pågående arbete med att fördjupa relationerna mellan länder, människor och kulturer. Och det gör vi här idag tillsammans. Jag som har talat heter Vide Geiger, talesperson för partiet Enhet, och jag önskar er en fortsatt fredlig dag. Fred börjar i relationen till den du står bredvid. Så ge varandra ett leende, så låt oss lägga hat och rädsla åt sidan och låt vår uppskattning för varandras olikheter leda vägen.